Jumbo Premium guldpaket nu då. Det här var en, oh yes, kan det vara Walker? Snälla var Walker. Yes, äntligen, jag vill inte se. Denna gång kommer jag faktiskt vända mig om innan jag ser vilket land det är. För innan han inte vände mig om och såg Egypten. Och jag kallar att det kommer vara Verratti. Det kommer vara Verratti. BAM! Hallå Europa, varmt välkomna. Så här är mitt lag. Det här är typ det första riktiga laget jag faktiskt har haft. Jag köpte Williams och Rodrigo igår kväll. Och Williams måste jag säga, han är väldigt bra. 5 mål på 3 matcher. Han är väldigt, väldigt bra. Och han är 6'1". Jag vet inte hur långt det är. Det känns ganska långt. High. Det märks inte riktigt att han är high. Rodrigo 6 foot, och det är väl hyfsat bra det med. Men jag har då spelat Division Rivals, och det här är vad är det andra Division Rivals vi får. Och jag vill se vad jag får. 2 megapaket och 4 stycken Jumbo Premium guldpaket med 65 foot champions points. Det är ändå helt okej. Vi tar obit bara som vanligt. Jag måste ändra ljuset lite. Det här kan man göra om man är youtuber. Den är rätt bra. Vi tar den. Så rank 3 kom jag. Jag vet inte riktigt, jag tror att rank 2 var jättehögt. Att det var typ 14 000 poäng eller sånt, vi kan kolla. Vänta, va? Nej, vänta, kolla här. I rank 2, i division 5 som jag spelar just nu, jag är snart uppe i division 4. Då, av obytbara får man 2 stycken megapaket, 130 foot champions points och 2 50 packs. Rank 3 som jag kom, i samma, får man 2 megapaket och 4 stycken Jumbo Premium guldpaket. Va? 250 packs. Det är så mycket bättre än 4 stycken premium guld. Hur kan hoppet vara så stort? Detta var typ 7000 och jag tror att jag låg på typ 12000 och sånt där. Det här var typ 15 eller 14000 och sånt. Jag måste faktiskt börja spela mer. Jag spelar inte alls mycket. Det var därför jag kom bara rank 3. Men vi har 11 stycken paket som vi ska öppna nu. Jag har sparat packs från hela veckan och så. Jag ska visa ändå en bel också. Jag har en sak kvar på honom. Det är den assistet tror jag. Om man går in på season objects och så scrollar man ner direkt. Once to watch. Jag behövde bara midfield maestro. Han blev inte med i Team of the Week. Jag tror att han fick en assist och ett mål i 2 matcher. Vilket är helt sjukt att han inte... Han är mittfältare. Det är rätt sjukt att han inte får en Team of the Week då. Jag vill säga att det är för att EA vet att alla har honom. Men det vore lite förtal. Så jag vill inte ge mig in på det territorium. Men jag behöver 3 stycken assister till. Sala. Jag vet inte riktigt hur jag ska få in Sala i mitt lag. Så vårt första guldpaket fick in speciellt. Vi vill se om vi kan få in Sala på något sätt. Vi behöver nog se om vi kan få någon bra av denna pärkoppningen. För det kanske ger oss en liten klarare väg till vilken väg vi ska ta liksom. Ja, jag pratar så konstigt just nu. Men jag ska visa. Detta paketet fick man ur en SPC. Och jag vet att dessa är riktigt sjuka. För det här är helt enkelt ett 50 pack fast i mindre form. Men vi behöver fortfarande ladda upp lite, så vi tar premium guldpaket, ett 7,5 pack. Det är inte jättebra, men vi, som sagt, har vi 11 stycken packs. Jag har inte gjort någon SPC innan detta för att utöka mängden packs eller så. Jag kanske gör en SPC beroende på hur lång tid jag har kvar sen. Jag känner inte riktigt för det, för just nu är jag väldigt trött. Det får en Liverpool badge. Det kanske går för någonting. Nej. Går Liverpool bärsar för så mycket? Jumbo guldpaket, det här kanske är bra. Det är bättre än 7,5 pack tydligen. Jag vet inte hur mycket det går för. Kan vara 12,5. Nej, är det vår? Nej, det är inte alls. Eller? Nej, det är vanlig. Förresten, i min förra video så pratade Micke om att jag vill ha Rashford. Men sen såg jag att ni kommenterar Rashford 83, så det går inte få honom när man inte får en board. Och jag visste faktiskt inte det var därför jag sa det så mycket. Jag tror att Rashford var 82, så jag tror att man kunde få honom och Gabriel Jesus när det inte är en board. Det var därför jag sa det så mycket, och jag ber om ursäkt. Jag förstår att ni kanske blir sura för det, för det kan vara väldigt irriterande. Men jag visste faktiskt inte det här är en board. Eller? Nej, den kanske är lite för snabb. Nej. Okej, vem är detta då? Viviano. De La Feo kanske går för någonting. Ja, nej, 2. Vi kan faktiskt ta till sånt här och sen ta det mindre 50-packet. Det är det jag kommer kalla det. Det har alldeles för långt namn annars. Det här måste vara en board. Nej, den är för snabb igen, va? Eller hur? Den är det. Man börjar märka det lite. Det är fortfarande lite svårt. Simon, Kramer, Delf. Delf kanske går för någonting. Spelar i Premier League, inget speciellt där. Okej, Durmas är faktiskt obytbar. Och är den som jag har i klubben också obytbar. Så vi kommer lämna in honom till en 2-spelare-pack. Bara för att jag vill inte slösa bort spelare så här tidigt i FIFAs livscykel liksom. Så jag är strax tillbaka, jag ska bara göra den. Förresten, jag vill bara visa detta också. Ni ser där nere, den där det står multiswap.
multiswap. Jag vet att många, och till och med jag, har klagat på att det var väldigt konstigt innan. Allt du behöver göra för att kunna sätta in fler spelare samtidigt som i FIFA 19 liksom. För just nu, om man trycker in till exempel Milinkovic-Savic och hur tar jag in honom i laget i EA? Har de ändrat det igen? Varför skulle du vilja markera en spelare? EA, varför? Hur som helst, det ni behöver göra är att trycka på start. Så ser ni att det kommer upp den där saken. Då kan man helt enkelt bara sätta in vilket spel som helst, kan man ändra så. Så ser du där nere också i vilken position du har markerat liksom. Och det är rätt bra faktiskt, rätt fiffigt. Så där, då har vi det, två guldspel. Vi kommer lämna in det ganska smoothly. Hur som helst, fortsätter vi packöppningen med premium guldpack. Kan vi få en board? Den här är jättebra, det här är en board. Det är ingen walkout. Men vem är det? Spanjor? Striker? Rodrigo? Nej. Ja, Morata. Det kunde vara det kostar. Är han 84 eller 83? Det här är bytbar faktiskt. Men vi kommer spara honom i klubben. Ifall att... om vi någon gång kommer behöva honom helt enkelt. Nu tar vi detta packet. Det här ser fram emot att använda. Small rare gold place pack. Det är då 6 stycken guldspelare. 6 stycken rare. Jag tror att 5 stycken av dem får vara guld. Jag tror att en får vara brons eller silver. Det är en board. Ingen walkout. Kan det vara en bra board? 85 rate? Nej, vem är detta? Chicharito? Nej, Vela. Carlos Vela. Hur hög rate är han? 84? 83? Han är board nu i alla fall. Han var inte det förra året, så... Carlos Vela och Aouar. Aouar går för ingenting. Vela då? Nej. Det var inte jättebra pack kan jag känna, men det är nu början. Det här är ingen board. Vi skippar den. Ifall att det ligger och väntar någon liten Gabriel Jesus nu. BAM! Det är klart du inte gör det. Istället för att ligga och vänta en liten Hasebe. Men nu ska vi helt enkelt börja ta megapaket. Eller ska vi ta en sån här? För vi tar en sån här och sen tar vi megapaket. Jag tror att megapaketen är den bästa pack som vi har idag. Av någon anledning. Det är inte jättekul att säga. Men vad är detta? Nej, det här är inte. Man ser direkt i början. Den är alldeles snabb. Tror lite att de sakerna som går där. Nu får vi Hasebe igen. Så där var vi klara med det också. Det är lite jobbigt att man måste öppna ett pack och sen vänta på att den kom in och så. Det, i vissa fall så brukar det komma upp direkt så när man går in i butiken. Jag har inte sett det hända i FIFA 20 faktiskt, men det händer väldigt ofta i FIFA 19. Så det här är vårt första megapaket. Det här är ingen board heller. Eller jo, det är det faktiskt. Nej, det är det inte. Jo, det är det. Tyskland. Målvakt. Nu är jag lite förvirrad, Färman. Jag trodde att det inte var en board, för flamman var lite för ljus. Snälla, säg inte att någon av dessa är obytbara. Jo, Jota är obytbara. Kul, vad kul. Nej. Och Defal också, yay, vadå? Två rare guldspelare pack. Det här är vårt andra sånt här idag. Kan vi få en board nu? Nej. Den är för snabb. Men kan det vara Gabriel Jesus? Nej, det är Ronaldo. Nej, det är Bruma. Aha. Jumbo Premium guldpaket. Det här var en av dem vi fick av Division Rivals. Jumbo Premium guldpaket nu då. Det här var en... Oh yes, kan det vara Walker? Snälla vara Walker. Yes, äntligen! Jag vill inte se! Denna gång kommer jag faktiskt vända mig om. Innan jag ser vilket land det är. För innan han inte vände mig om och såg Egypten. Okej, jag kallar att det kommer vara... Verratti. Det kommer vara Verratti, eller hur? Oh, Dybala! Från Piemonte Calcio. Och 88, det är ändå en av de bästa man kan få. Och han är obytbar också. 107 fucking K. Jag kommer ihåg FIFA 16, eller FIFA 17 tror jag. Packade Dybala typ 5 gånger. Och där jag fejkade inte ens. Packade Dybala 5 gånger. Och jag tror att han var 85 rated. Och första gången trodde folk på mig. Andra gången när jag behövde riskera dem igen. Folk bara, gjorde verkligen det. Och sen tredje gången så sa alla att jag fejkade alla tre gånger. Sen fortsatte det bara. Men 100 K, världsspelare. Det är väldigt skönt faktiskt. Jag tror att vi har tjänat kanske 150-160 k på hela den här packöppningen. Men med Dybala, vi kan inte sälja honom som sagt, han är obytbar då. Alltså, de walkoutsen vi har fått hittills är en riktigt sjuka. Thiago Silva var den allas första walkouten fick. Thiago Silva, Varane, Sala, Dybala. Jag tror inte att de rimmar. Jag tror inte att vi har fått någon annan faktiskt. Men nu måste vi få in Dybala i mitt lag, för jag har då inget val. Ake måste vi lämna in till sådana här två spelare också. Det är väldigt många spelare som man faktiskt glömmer bort och så. Som Dybala i detta fallet. Jag tror inte att så många använder honom ens i förra spelet.
Men detta FIFA kommer jag försöka använda så mycket som möjligt. Min kamera börjar få slut på batteri, så om den bara stängs av mitt i något pack eller så, så är jag ledsen. Det här är en board. Det är inte en board, jag skojar bara. Vad tycker ni boys? Borde jag sälja Salah och sen kanske köpa något sjukt lag? Det här är en board. Nej, det, vi är One Swatch, yes! Min första One Swatch, vem är engelsman? Centerback, Maguire, ah fan. Fanta, exotik, är ganska gott, insponsrad. Maguire, min första, Shaw också. Den perfekta linken här, det blir Man City fansen glada av. Vårt sista pack, megapacket. Kan vi få något riktigt sjukt ur detta? Vi fick en board, once to watch för förra. Vi har fått Dybala, vi har fått sjuka grejer. Det här är ingenting. Men nu som helst vill jag tacka er för att ni kollade på den här videon. Det var riktigt sjukt. Dessa packs var faktiskt väldigt bra för att komma rank 3, division 5. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Om ni gjorde det, får ni en tumme upp den. Prenumerera om ni är nya. Jag strävar som sagt 20 000 innan nyår. Bara ha en jättebra dag nu. Så ses vi nästa. Ni får det så bra nu uppe. Och hej då.